やめ。Wir waren gegangen vor so der waren vor so da war so mir billiger oder eine sonst also so plötzlich in Norman Urlaub da bin ich auch mit dem Leine Bibi da haben wir eine Kurike ganz da bilde Den där är väldigt och så plötsligt nu egentligen alla samman var inne men den föll ned med en gång och nu undrar jag vill bara gå ut på den där båten den dummaste båten men plötsligt det såg en foss alltså de var så rädd alltså nu lite kör den baby. Nej. Vill du bli med? Nej. Och det blev slut. Så den först och så de var rädda. Och så de tänker att den kommer till att krascha. Eller falla ned. Och plötsligt nästan den detta har fallit ned. Så plötsligt den fallit ned. Och den tänker att den fallit ned med en gång. Men det blir ögla.